Småland. Nej, Småland. Nej, det ligger inget från Västmanland. Kör vi lite mörkt. Vilken del? Samma del. Vilken var det? Vilken var det? Det är skitbra. Du kör mörkt nu. Ja, mm. Just det, Erik. Kör du sån också då, varje gång? Gör det. We are... Jag försöker göra så här. Ja, fast inte alla som kan hålla takten. Jag är sämst på det, by the way. Så det är bättre om du gör så. Du är inte ensam. Fast... Men så har du gjort hela tiden, va? Ja. Jag gör som jag alltid. Ja, det är det. Då är det failing. Bara failing. Fan vad bra med nötskrik. Jag vill inte andningen där också. Då orkar man hålla ut. Tag med mörkt så kör vi ett varv. Ett varv nu. Ett varv nu. Ja, men efter det så så tittar de in. Det ska det ska vara det känns som på typ dansen i. We are the super då. Jag tänkte att vi har det lite mer så här. Så om det blir kanske lite mera korta rop då, så blir det liksom We are. Mm. Ja. Det är nästan svårt. Det lyfter, jag fattar inte riktigt. We are. Men det du vill ha är variation, alltså du vill ha en hel publik. Jag vill ha publiken. Ja, en hel publik, och vissa håller ut längre och vissa... Vissa som lyssnar mycket på det håller ut för att det ska komma in rätt. Och du vill ha vissa som bara skriker för att skrika och vissa som skriker för att det är rätt. Ja, typ. Ja, jag har ingen aning. Så att om vi säger att någon i publiken skulle vara med och så hänger de med på det här We Are, så tror de att det tredje We Are ska vara samma som de två första. Mm. Precis, det är ganska logiskt egentligen. Okej, någonting jag tänker på. Elias inte falsett, så kör vi. We are grymt! Fan vad bra, kaotiskt. Nej. Jo, men lyssna på den bara. Nej, jag vet inte. Vi löser det sen. Alltså någon som sjunger fel får inte höra så mycket. Man kan höra lite grann i bakgrunden. Jag tror vi är färdiga med den här låten. Nu är vi färdiga med den här låten. Låt oss fina. Så då har vi bara 5 minuter.